when you see me drift astray. I was never the one to write up a song. All right. Det är tisdag idag och vi ska åka och äta middag med släkten på ett ställe som heter Fridens. Det blir jättemysigt. Jag har precis kommit hem från jobbet, så svidat om lite snabbt. Bra, nu börjar jag med. Come home now, change of season. I feel it's time to leave everything behind us. I miss the ocean, a place of healing. I miss the way that place would make me feel inside. Alltså, den som tog minst körde på någon av oss. Starting over, back where I belong.